känslig är det här uppe. Och får jag den så flytta hem. Vad fan är det du står och säger? Jag flytt hem. Om du har plats. Visa höger! Visa höger! Visa höger! Det är så jävla kul att leva! Vi har ingen grov brottslighet, som du är van vid i Stockholm. Ni daltar med en och sen skrattar bakom ryggen på dig. Märker du inte det? Alltså, ni är lediga så här mitt på dagen? Lediga, lediga. Jag är sjukskriven. Bruker det. Han är död för fan. Det är ditt fel att du blir död. Det är ditt fel att inte jag kan sätta dit dem där. Inte mitt. Herre, det du har gjort för något fan! Har du inte fattat det? Det är du! Det kommer vara svårt där med vittnen. För alla känner ju varandra. Då det inkluderar också dig.